YouTube! Välkommen till en ny video på min kanal. Som ni vet så är jag ambassadör för JBL Quantum. Jag använder deras JBL Quantum 910 Wireless. Men jag fick ett JBL Quantum 610 headset av JBL för att ha en tävling på. Så vi körde en turnering på min stream där vinnaren av en match i OG Fortnite vinner headsetet. Och den här matchen blev skitkul att kolla på. Det var den första turneringen vi körde i nya OG Fortnite. Och en kille tog hem vinsten av ett JBL Quantum 610 Wireless. Så att vi ska kolla på det hela matchen och vem som vinner det. Och vill ni kolla in mitt headset eller andra JBL Quantum headsets, så finns det en länk i beskrivningen där det finns jättemånga som kostar från 400 kronor upp till de dyraste. Så gilla videon, prenumerera på ringklockan, Kevster under Sport Creator, så kör vi rakt in i videon nu. Chapter 1, vinnaren kommer få ett JBL Quantum headset. Jag kommer inte vinna, men det ska bli kul att späcka matchen. Och så ser vi om någon streamsniper nu, för då kan de inte vinna. Då kan de inte vinna. Det här blir jävligt kul att se. Undrar vem som vinner nu. Tänk så vinner jag. Tänk så vinner jag, Sjumman. Ja, ah, Kalle, du missade. Hidesik funkar inte att köra tyvärr. Nu ska vi se vem som vinner. Det blir jävligt kul att se slutet nu. Det kommer vara så många som kommer löka till sista sekunden. Tänk så vinner jag allihopa. Kevster vinner headset. Alltså jävla vad folk spelar sakta nu. Streamen, folk spelar så sakta nu. Det kommer ta så lång tid den här matchen. Kalashampe, varför tar du någons plats om du bara ska trolla? Så snubben. Han snor en plats från någon och så bara springer han och trollar. Försök han till. Nej, sen måste jag försöka vinna. Du får ta en under. Ella, du får vänta lite. Ja, du får. Ella, snälla. Undrar vem som vinner matchen, streamen. Det blir riktigt intressant att se. Alltså, grejen är att... Tänk så vinner jag. Vilken sjuk match det blir om jag lyckas vinna, eller? Kom igen. Den som vinner, vinner ett headset. Jag har en kill från han som streamsniper. Alla spelar så sakta. De vill inte dö, alltså. Alla spelar så sakta nu. Vem vinner JBL Quantum headsetet? Har du gett vaccinerad? All right. 38 pers kvar. Headsetet är mitt. Headsetet är mitt allihopa. Okej, okay, 35 pers kvar allihopa. Axelius. Jag måste dra. Jag har två hoppisar kvar allihopa. Den som vinner ett headset för typ 1500 spänn, tror jag. Beroende på vilket det är. 600. Kan de kolla om JBL Quantum finns i vanligt och wireless? Eller om 610 bara är trådlöst? I'm out of here, man. 24 pers kvar. Kom igen, allihopa. Vad händer om jag vinner? Ja, det är en bra fråga. Vad händer om jag vinner? Oh, tre kills till Kevster.
Ja, I'm out here. 3 kills. Jag vet att ni vill döda mig alltså. Jag vet att ni vill döda mig. Tänk så vinner jag. Vad pushar utan? För att jag vill inte dö. Jag ska vinna alltså jag ska vinna min turnering. Jag ska vinna ju. Det är ju JBL Quantum headset på GR. Tjugo pers kvar allihopa. Hide and seek funkar inte att köra. Oh, ja, du vill döda mig va? Nej, de pushar mig båda två. Fan också. All right, vi ska se vem som vinner. Vi ska se vem var som sprang och pushar mig också. Den här killen. Giddy alltså. Vilka har vi nu då? Vike, Fakeses, Cactus. Vike, Giddy, Anonymous, Kung Sack. Vi ska se vilka som är kvar mer. Lollipop, Witsy, Dionox. Vem hejar vi på YouTube tror vi? Dionox. Tråkigt ni som kör Anonymous. Oscar, Fox, XX Sweden, Hamoudi King, Endex kan nog vinna, Sixu kan nog vinna med. Vi ska späcka Endex, han är lök. Han är lök, YouTube, vi ska se vem som vinner nu. Oj, oj, oj. Ja, nej, tre kills då. Han vill inte bli späckad, Endex. Han vill inte bli späckad, Endex. Vem vinner headsetet? Han är i zonen. Du får komma in när vi kör 101 River. Är det någon som krigar eller? Det är någon som krigar. Vem kommer vinna tror vi? Oh! Giddy! Och han har inte mycket HP heller. Skjut bomber på dem! Oh! Hej, ha det gett! Uff, är Giddy död nu eller? Vi ska kolla om han streamsnipade sen streamen. Är detta sista? Nej, jag ska spela vanliga matcher sen. Giddy, kom igen. Åh. Han har ingen mobility. Åh. Femton pers kvar. Vike dödade Cactus. Dionox dödade Lollipop. Dionox har hittat. Han har värsta looten. Kolla Dionox loot. Och han har high ground Vike. Han har bra läge Vike. Sjukt skott, han sätter Vika allihopa! Okej, vem vinner? Vi har Vike, Fakes, Giddy, Anonymous, Kung Sack, Dionox, Fox, Egg Sweden, Hamoudi King, Endex, Sixy. Oh! Oh, snyggt av Endex! Oj, oj, oj.
Han måste röra sig inåt i zonen nu. Åh jävlar vad han bygger hårt. Han har massa mats. Han tappar massa mats nu. Åh, här är någon som krigar. Sixube. Han healar upp. Åh, här är det svårt nu, Sixy. Löser han det, tror vi. 10 pers kvar. Oh, han missar skottet, Sixy. Åh, oh, Sixy dödade Fox. Oh, Endex dödade. 8 pers kvar. Och nu är det moving zone. 8 personer kvar. Vika har high ground. Han har 400 mats. Fake som mycket mats. Vi ska se vad de har för loot. Kolla på Deonox loot allihopa. Han har värsta superlooten. Vi ska se nu. Han har ingen mobility så han måste springa in nu. Han sitter på height med sniper. Nu är det dags att köra. Ooh, tänk på dina mats. Nej. Nej! Oscar dödade, nej. Anonymous dödade han. Han är AFK. Vicky tror jag. Vicky har laggat ur. Ha det gött, Vicky. Vi har fakes. Och Anonymous. Och Anonymous dödade Sixy. Vi har Hamoudi King. Vi har Endex på height. Vad händer? Endex kommer. Oh, 54 hit. Och han hade launchpad också. 3 personer kvar. Endex har fullt HP. Hamoudi springer. Sweden är jättelåg och fakes. Han har fullt HP med. Vi ska se vem som jävlar. Endex, han köttar på. Han vill hålla high ground. Endex kan ha det här alltså. Nu kommer stormen röra på sig igen. Vilken frös, jag såg det. Och 29, snyggt skott. 4 pers kvar. Oh, 14 HP. Han har 2 minis. Eller han har 6 minis. Vem har high ground på han? Ja, vi har high ground. Fakes har high ground nu. Han är lite för högt upp, eller? Han farmar upp mats också, det är smart. Fortfarande 4 pers kvar. Oh, de dansar! Han blir kittad! Oh, dör han i stormen? Dör han i luften? Oh! Nej! Ja, snyggt fakes! Det är 1-on-1. Och Hamoudi King tar det! Han har vunnit JBL Quantum Headset. Shit, vilket slut! Oh my god, att han var upp så hajt alltså. Om det här kommer på YouTube, kommentera vad ni tyckte om matchen. Jag dog, men jag visste att jag skulle dö alltså. Det var bra där. Nice allihopa. Hamoudi King tog vinsten. Gilla videon för mer sådana här turneringsvideos. Det kan vi lösa. Wow.